Hej och välkomna hit till den första av fyra debatter som ska hållas mellan Socialdemokraterna och Moderaterna i Sundsvall. Jag heter Marcus Backholm Bolin och är politisk redaktör på Sundsvalls Tidning och jag ska moderera den här debatten mellan Victoria Jansson som står tvåa på Moderaternas lista till kommunvalet och Peder Björk, kommunstyrelsens ordförande och ja, du står väl etta på listan också, även fortsättningsvis. Idag ska vi debattera integration som är ett av de hetaste ämnena i den här valrörelsen. Vi börjar med ett litet kort inledningsanförande från båda debattörerna och vi ska försöka hålla den här debatten kort, så 15, max 20 minuter långa. Jag tänkte att Victoria ska få börja. Så varsågod. Tack. Det går rätt bra för Sundsvall, men inte för alla. För samtidigt som IT-företagen växer och som bank- och finans- och försäkringsbranschen utvecklas så står alldeles för många utanför. I Sundsvall så är 23% av alla utrikesfödda arbetslösa. Och det betyder att integrationen i Sundsvall har misslyckats. Och det vill vi förändra. Jag hoppas att den här duellen ska ge svar på hur vi moderater vill lösa integrationen i Sundsvall och hur Socialdemokraterna vill lösa den. För det finns tydliga skillnader. Jag är övertygad om att arbetslinjen är den bästa integrationen. Och därför vill vi ta arbetslinjen till Sundsvall och att arbetslinjen ska omfatta alla. Tack. Ja, då får du Peder köra din inledning. Tack så mycket. För oss socialdemokrater så handlar integration om att vara en del av samhället. På så sätt kan alla bidra med sina erfarenheter och sina kunskaper. Och vuxna kan genom jobb också få en egen försörjning. En nyckel för att lyckas och vara delaktig och bidra med jobb, det är givetvis att kunna det svenska språket. Och därför så tycker vi socialdemokrater att det ska finnas tydliga krav på att man ska kunna lära sig det svenska språket. Och också flexibla och olika vägar att göra det på. Men det räcker inte att bara ställa krav på undervisning i svenska för invandrare. För ska vi lyckas med integrationen, då måste vi också få en jämlik kunskapsskola. Och därför föreslår vi socialdemokrater att man ska fördela resurser på ett sådant sätt att de skolor som har de tuffaste utmaningarna också ska få mer resurser i form av personal och pengar. Vi måste också se till att minska bostadssegregationen i Sundsvall. Och därför så är det viktigt att vi fortsätter att bygga ett blandat boende och att vi får mer hyresrätter i Sundsvall. Vi socialdemokrater, vi vill ha ett samhälle där vi slutar att prata om vi och dem och börjar prata om oss. Det är då vi har lyckats med integrationen på riktigt. Ja, tack så mycket för de inledningarna. Jag tänkte börja med en fråga till dig, Peder. Victoria här säger ju att det är viktigt med att få nyanlända i arbete och 23% är arbetslösa i Sundsvall utav de nyanlända. Och det är ju nu när vi faktiskt står någonstans på toppen, om vi har nått över toppen eller inte, det kan vi debattera. Men i alla fall, vad säger du? Vad vill ni göra de kommande åren för att, om ni får förnyat förtroende, för att få fler i arbete? Det allra viktigaste för att få fler i arbete, och det gäller både de som är nyanlända till Sverige och alla vi som har bott här ett längre tag. Det handlar om att göra det via utbildning. Därför att idag ser vi att arbetsgivarna skriker efter arbetskraft och då måste man ha rätt utbildning för att också få en anställning. Och då handlar det framförallt för de som är nyanlända om att i första steget också klara det svenska språket. Och därför måste vi vara tydliga med att ställa krav på att man ska klara det svenska språket. Men också ge en chans att kunna klara av det på fler olika sätt. Det måste finnas fler olika vägar att göra det på. Och det är på så sätt vi också kan minska arbetslösheten i den grupp som nu är nyanlända till Sundsvall. Ja, Victoria, vad skulle du vilja göra om ni fick ta över kommunen igen som ni styrde förra mandatperioden? Vad skulle ni vilja göra då för att få fler nyanlända i arbete? Flera saker. Alltså för det första så måste man se problemet och det är att 23% av alla utrikesfödda i Sundsvall har inget jobb. Motsvarande siffra för riket är 15%. Så Sundsvall sticker verkligen ut i sina siffror om någonting har gått fel. Peder, du pratar mycket om utbildning och att det är så vi kommer, så nyanlända kommer till jobb. Men jag tror inte att det är den enda vägen. Utan här har vi också människor som har kommit till Sverige utan
vissa av dem, någon form av utbildning. Då är det lite naivt att tro att de ska kunna studera sig till en studentexamen och sen kunna få ett jobb i Sverige. Vi måste också sänka trösklarna och se till att det blir fler enkla jobb och lättare att ta sig in på arbetsmarknaden. Vi vill också ställa ökade krav. Peder pratar mycket om krav, men jag ser inga konkreta. Vi vill ställa aktivitetskrav på de som uppbär försörjningsstöd, motsvarande heltid för de som har arbetsförmåga. Vi vill också se kunskapskrav i SFI, att det räcker inte att gå dit och bara få närvaro, man ska också nå sina mål. Får jag bara sticka in där och säga det att jag tror definitivt att vi måste ha en kombination av både språkstudier, andra studier och göra praktik eller på annat sätt. Vi har framgångsrikt här i Sundsvall till exempel kombinerat utbildning till bussförare genom att låta de som är nyanlända gå både den mer praktiska inriktningen att köra buss och lära sig teorin, men samtidigt också gå språkutbildning samtidigt. Där har arbetsgivarna också varit tydliga med att klarar man både språkkurserna och bussförarutbildningen, då garanterar man ett jobb. Det tycker jag är en viktig väg framåt. Sen är det ju så att den här regeringen nationellt har sagt att nu är det så att det är utbildningsplikt som gäller för att man också ska få ett ekonomiskt stöd. Vi här i Sundsvall vill också ta nästa steg och se till att de som är föräldralediga, och det här rör framförallt kvinnor, de ska också faktiskt ha ett krav på sig att läsa SFI samtidigt som man är föräldraledig. För vi vet att det är många kvinnor framförallt som inte kommer till de här språkstudierna. Det är för att man blir hemma med barn och man har inte en tradition från andra länder heller att stå för sin egen försörjning. Då lär vi både språk, vi får involvera hela familjen och vi får kvinnor som faktiskt kommer ut och får sin egen försörjning. Det är så vi vill utveckla integrationen i Sundsvall. Mm. Vad säger du om det senaste? Håller du med om att det är ju ofta kvinnor? Jag tänker bland de här 23% så är säkert, siffran är säkert ännu högre bland kvinnor och kanske något lägre bland män. Ja, hyfsat. Mm. Nej, men alltså, det är ju intressant för att ni har faktiskt styrt kommunen. Varför genomför du inte de här kraven du vill ställa? Varför ser det ut som det gör? Varför är skillnaden så stor på utrikesfödda i arbete jämfört med hur många som jobbar i Sverige? Kraven finns inte, Peder. Mm. Vi har gjort många saker, bland annat kombinera utbildning med praktisk svenska träning. Vi har sett till att skapa många platser både i den kommunala verksamheten och i privata näringslivet där man också kan komma ut och prova på och göra praktik på ett arbete. Och nu är vi tydliga när vi går till val nu om några veckor att vi kommer att kräva att de som är föräldralediga och framförallt då är det handlar om kvinnor, de ska också läsa SFI. Men då gäller det att följa upp det också med att se till att det finns resurser för att man ska kunna göra det. Då måste vi också kunna hjälpa till exempelvis med att se till att det får barnpassning. Och det är därför vi också ser till att vara tydliga på den punkten nu. Däremot så tror ju inte vi som Moderaterna, och här är det lite intressant att höra Victoria säga det, att de som går nu på utbildning i svenska, de ska tydligen då straffas om man inte uppnår målen. Och vi tror ju inte på att bara för att man inte klarar av studierna, att man då blir bättre på att klara studierna genom att straffas ekonomiskt och bli dessutom fattig. Istället så måste vi ge stöd och ge resurser för att alla ska få möjlighet att klara sin utbildning. Och där skiljer vi oss åt Moderaterna och Socialdemokraterna. Alltså, vi är övertygade om att för att kunna få ett jobb i Sverige så måste du kunna svenska. Den behöver inte vara perfekt, men den behöver vara begriplig. Man ska kunna kommunicera. Och idag vet vi att genomströmningen på SFI i Sundsvall är väldigt, väldigt låg. Människor hoppar av, de avbryter, de påbörjar, de avbryter igen. Och så ska vi inte ha det. Samtidigt som man gör det så kan man ändå behålla samma nivå av ersättning som man haft från början. Och det är inte rimligt. Det behövs ställas tydliga incitament och krav på att faktiskt genomföra och klara sin SFI-utbildning inom rimliga tider. Och därför vill vi upprätta individuella studieplaner där vi kartlägger varje individ individuellt och säger att vi förväntar oss att du klarar den här grundläggande kursen inom 2 år beroende på individens kunskaper. Och gör du inte det så kommer din ersättning kunna trappas ner. Men där säger ni nej. Ja, det gör vi därför att vi tycker inte att människor lär sig bättre genom att man straffar dem ekonomiskt och gör människor fattiga. Men det här är moderat politik som man nu har fört förut som man tar till ett nytt område. Vi kommer ihåg hur det var förra mandatperioden nationellt. Då skulle man, om man inte blev frisk om en viss period, då skulle man bli av med sjukersättningen och då skulle man straffas för det. Hade man inte ett jobb, ja, men då skulle man få sänkt ersättning om man inte inom en viss period fick jobb. Det här ser vi Moderaternas politik och igen även på ett nytt område. Man ska straffas och tydligen bli fattig om man inte klarar att leva upp till kraven som ställs just där då. Medan vi
socialdemokrater vill ge ett ökat stöd för att man ska klara det. Men jag tror att vi i grunden är överens om att svenska språket är nyckeln, inte bara till att bli delaktig i samhället utan också komma ut på arbetsmarknaden. Men det räcker ju inte bara att fastna i en diskussion om svenska studier. För menar vi allvar med att vi ska klara integrationen, ja, men då måste vi våga se även på andra områden där vi behöver se till att exempelvis då stötta skolor, få en mer jämlik skola genom att se till att det går mer resurser till de skolor som har de tuffaste utmaningarna, både i form av personal och i form av resurser. Och där hör jag ingenting från Moderaterna om hur man vill bredda integrationen och öka det. Jag hör ingenting om hur ni vill utjämna skillnaderna mellan olika skolor som har helt olika utmaningar. Utan ert recept, som på så många andra områden, det är att det ska vara lika för alla. Men inte ta hänsyn till vilka behov man har. Så vad är ert förslag när det gäller skolan och utmaningarna där? Vad är ert förslag när det gäller att ta sig an bostadssegregationen och se till att vi får en bättre bostadssituation? För det är ju så vi stärker integrationen. Alltså, vi är övertygade om att när man har kommit till Sverige och skriver på vårt samhällskontrakt så har man både skyldigheter och rättigheter. Och det är vi alltid tydliga med. Det har ni misslyckats med, Peder. Genomströmningen på SFI funkar inte. Människor hoppar av, de fullföljer inte sin utbildning. Man kan harva på SFI i 10 år. Och på det problemet har du uppenbarligen inga svar. Men Peder ställer ju en fråga här om vad ni vill göra åt skolorna, även bortsett från SFI. Vad säger du där? Är det rimligt att skolor med lägre resultat kanske får lite mer pengar? Ja, det är rimligt. Det är också rimligt att man ser till att alla elever väljer aktivt får välja skola, så att man inte cementerar människor i sitt utanförskap. Bor man i ett visst område så ska man också ha möjlighet att ta sig därifrån. Och genom att se till att alla elever ska kunna välja så ger man dem verktygen att kunna välja en skola någon annanstans som man hellre vill gå på. Men vi ska väl ändå inte ha ett samhälle där man väljer bort vissa skolor för att de är sämre skolor än andra skolor. Är det det ni moderater går till val på? Det gör inte vi socialdemokrater. Det är klart att alla skolor ska hålla en hög kvalitet. Alla skolor ska ge bra förutsättningar. Men vi vet också att olika skolor har olika utmaningar. Och därför så vill vi rikta stödet mot skolorna. Så att det blir en fördelning av stöd, att de som har de tuffaste utmaningarna, de ska få mer stöd i form av personal. De ska få mer stöd i form av ekonomiska resurser. Det är ju så vi ger alla barn en bra start i skolan. Inte genom moderat politik att man ska välja bort en skola som fungerar sämre än en annan. Men vad är ert svar då på det? Är det just det att är budskapet till er nu här till föräldrar i Sundsvall att se till att välja bort en skola för att det finns någon annan som är bättre? Vi vill se att alla skolor ska vara bra skolor. Vi vill också att alla skolor ska vara bra skolor. Det handlar inte bara om att välja bort skolor. Det handlar också om rätten att få välja. Jag är övertygad om att eleverna och föräldrarna själva vet vilken skola som passar dem bäst. Det är varken du eller jag som vet vilken skola som passar för de personer som har kommit till Sverige eller som bor i Sundsvall. Däremot så ska man komma ihåg att det viktigaste för att få elever och ungdomar att lyckas i framtiden är att bryta utanförskap som redan finns. Har man föräldrar som lever på bidrag så ökar riskerna för att inte klara sina studier i grundskolan, gymnasiet, och man riskerar att hamna i utanförskap igen. Alltså bidragsberoende som går i arv. Så min fråga är, vad ska du göra åt det? Ja, dels genom att se till att alla skolor är bra skolor. Se till att de skolor som har de tuffaste utmaningarna får mer resurser. Men vi också måste också fortsätta på den väg som vi redan har slagit in på. Det vill säga att vi ser nu Sundsvall, att Sundsvall växer. Det går bra. Arbetslösheten sjunker kraftigt inom alla grupper. Även om det inom vissa grupper fortfarande är en alldeles för hög arbetslöshet. Så fortsätt att jobba på att få folk i jobb och få folk i sysselsättning i en väg. Se till att bostadsbyggandet funkar och fortsätter i Sundsvall så att vi kan erbjuda bra boende och minska den boendesegregation som vi även har här i Sundsvall. Vi måste se till att de sociala skillnaderna mellan olika bostadsområden och olika kommundelar minskar. Där är vi väldigt offensiva från Socialdemokraterna och säger det bland annat att vi måste flytta ut mer av kommunal verksamhet ute i bostadsområden och kommundelarna så att det kommer närmare i form av socialtjänstens förebyggande arbete. Det handlar om kultur och fritid som kan vara mer aktiva att erbjuda kultur- och fritidsaktiviteter i det egna bostadsområdet, den egna kommundelen. Där har du 3 offensiva förslag från oss socialdemokrater för att se till att vi
se till att få en mer integration, vi minskar de sociala klyftorna och på så sätt också kan vi fortsätta att utveckla Sundsvall. Bostadssegregationen, Victoria. Vad vill ni göra åt den? Det är ju faktiskt ganska stora skillnader mellan olika områden. Vi hade i Sundsvalls tidning här i somras en om grannområdena Sidsjöböle och Nacksta som ju ligger väldigt nära, men där de ekonomiska skillnaderna är väldigt stora. Mm. Vad vill ni göra åt att är det rimligt att det är så? Och om inte, vad vill ni göra åt det? Nej, men det är inte rimligt. Och utanförskapet bygger på att människor inte har ett jobb att gå till. Har man ett jobb att gå till så får man också en lön. Och då kan man också lättare ta sig från ett område där man inte vill bo. Och vi har konkret politik, konkreta förslag för hur vi ska få fler människor i arbete. Du har massa fina ord och fina visioner. Men jag har inga konkreta förslag på hur ska de människor som har försörjningsstöd som bor i exempelvis Nacksta, hur ska vi bryta deras utanförskap, se till att de kommer i arbete, att deras barn klarar skolan och att de har föräldrar som kliver upp och går till jobbet varje morgon. Nämn några av de konkreta förslagen. Du säger att ni har många konkreta förslag. Att aktivitetskrav för de som har försörjningsstöd. De som har arbetsförmåga och söker försörjningsstöd på grund av arbetslöshet ska göra sig anställningsbara. Men det är också kommunens ansvar att se till att vi bygger deras kompetens och hjälper dem att bli anställningsbara. Det ska vi göra genom att ställa krav på jobbsökning. Aktiv jobbsökning. Vi ska ställa krav på att de går SFI om de inte har gjort det. Vi ska se till att de kommer ut praktik, inte bara i kommunal förvaltning utan också i kommunala eller i våra lokala företag i Sundsvall. Har ni några konkreta förslag för att få fler arbete utöver utbildning och SFI? Ja, men det här är ju inga nyheter som Victoria nu pratar om. Det är ju sånt som vi alla redan jobbar med i kommunen. Vi är ju otroligt aktiva i att erbjuda olika former av möjligheter men också ställa krav för att komma ut i praktik. Och det gäller både i det privata näringslivet och inom kommunen. Men det absolut viktigaste vi kan göra för att stärka den integrationen, det är ju att ta det här helhetsgreppen. Se till att barnen får en bra start i skolan genom att det finns bra resurser till alla skolor och att det är mer resurser till de skolor som har de tuffaste utmaningarna. Vi behöver fortsätta att jobba med utbildning i alla nivåer för att på så sätt göra folk anställningsbara. För idag är det ju så att det är ju totalt i landet är det 100 000 jobb som inte blir tillsatta därför att de inte har utbildningen. Och det handlar ju om allting från gymnasieskola upp till vuxenutbildning och så vidare. Och där skiljer det oss lite grann åt hur mycket vi vill satsa resurser på det. Det där är ju viktiga saker som vi redan gör idag, men vi kan såklart bli bättre i en del av de här sakerna, absolut. Ja, tiden går ganska fort när vi har roligt, så jag tänkte att vi skulle börja avrunda. Jag har en sista fråga här. Hur ser ni på den här balansen mellan integration är ju inte bara någonting som vi gör här i Sundsvall eller ute i kommunerna, även om det är vi som får göra fotarbetet här. Har ni något önskemål eller har ni de verktyg som ni tycker att ni behöver, eller är det någonting som politiken nationellt skulle behöva leverera för att ni skulle kunna göra ett bättre jobb? Om du börjar, Victoria, så får du avsluta sen, Peder. Mm. Det är ju då kunskapskravet i SFI till exempel. Där behövs det en nationell lagstiftning på det. Men vi behöver också se till att etableringstiden blir mer effektiv. För att det är ju liksom staten som har ansvaret första två åren för de som har kommit till Sverige. Men det är väldigt, väldigt få som har fått jobb eller kommit i rätt position efter de två åren. Och därefter hamnar de då på kommunen. Och då hamnar de ofta i försörjningsstödet. Men vi upplever att vi har verktygen. Vi har konkreta förslag på hur vi ska se till att de som har försörjningsstöd lär sig svenska, får praktik, kommer i arbete, gör sig anställningsbara. Och det är vårt svar. Mm. Ja, får du avsluta, Peder? Ja. Jag tror så här, att för att kommunen ska kunna göra ett ännu bättre jobb så skulle vi behöva ha lite tydligare riktlinjer till de statliga myndigheterna som agerar på lokal nivå. Det handlar liksom om Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan, Migrationsverket. Ett större krav på att samverka och att vi kan använda våra gemensamma resurser på ett bättre sätt. Men det absolut viktigaste som kan ske på nationell nivå, det är att vi fortsätter att ha en socialdemokratiskt ledd regering som kan se till att fortsätta att satsa på välfärden. För det är genom välfärden vi skapar den bästa grunden för integration. Och under den här mandatperioden har den socialdemokratiskt ledda regeringen satsat 10 miljarder på den svenska välfärden i kommuner och landsting. Löftet för Socialdemokraterna är ytterligare 20 miljarder det kommande mandatperioden. Den här mandatperioden har det inneburit ungefär 70 miljoner mer i Sundsvall för att satsa på välfärden. En regering som satsar på välfärden, det är det bästa receptet för att få till en bra integration. Fast både regeringen och du har misslyckats med integrationen. Så, nu säger vi tack där, för Peder skulle avsluta. Men
Tack så mycket för den här debatten, Peder Björk och Victoria Jansson. Vi kommer som sagt att ha tre stycken till debatter och nästa blir på måndag klockan 1. Och då är det Alicja Kapitja från Moderaterna som står etta på kommunlistan som debatterar med Bodil Hansson som är kommunstyrelsens vice ordförande här i Sundsvall. Och då är det trygghet vi ska debattera. Det tycker jag inte ni ska missa. Klockan 1 på måndag. Tack och hej!